som sagt, välkomna till första avsnittet av denna säsong. Ja, jag tänkte väl bara säga att vår första Hollywoodfru är Mikaela Anka. Och ni ska se hur hon har i sitt liv. Hej, det är jag som är Mikaela Anka. Och nu tänkte jag först berätta dagens teori. Och det är att chips är gott. Jättehälsosamt. För att om man äter, för jag är ju hälsosam och jag äter massa chips. Så därför är chips hälsosamt. Jag tycker det här stämmer. Okej, assistenten. Ja. Fru Anka. Vad är mina hamstrar och marsvin? Förlåt hörni! Förlåt, det var inte meningen. Jag måste låna ut marsvinet till grannarna. Jag vet. De råkade rymma. Usch vad de snappar upp mycket. Hamstrarna? Alltså jag var ute på morgonpromenad och de ville simma. De har inte lärt sig det än. De skulle på simskola på måndag. Nu har jag något att berätta på Facebook. Funkar inte. Jag vet vem har stuckat mitt finger.